Hej alla mina sexiga gamlingar Addicts, idag är vi inne på Hellcase. Vi har $889 i våran balans. Vill du testa sidan, glöm inte av att klicka på promokod. Här kan du skriva in min promokod Svensk Drama som alltid för att få gratis coins på sidan. Att testa sidan med Svensk Drama, klicka på applicera. När du lägger in den här eller när du ska spela på sidan kan du även gå in på deposit eller påfyllnad på svenska. Skriv in min promokod här, boom, klicka på applicera för att få en 10% deposit bonus. När du lägger in på sidan, du kan lägga in via kort, du kan lägga in via kryptovaluta och massa mer grejer. Länk i beskrivningen som leder dig till sidan med min promokod finns i beskrivningen. Och om du lägger in så kan du även delta i min giveaway som jag har just nu på en fet Prince Case för $211 helt gratis. Bara genom att använda min promokod Svensk Drama. Nu kör vi, let's go. Okej, boys, let's go. Låt oss välja lite banger cases. Vi börjar med Friends and Nice Deal. Den är ny. Grandmaster, den gammal. Empyrean. Vi ska se Eclipse Case. Den är också ny, tror jag. Vi är redan uppe i 400. Hälften av våra balance. Okej, vi chillar där. 465. Sheesh. Okej, den här är big. Den här är big. Let's go. Let's fucking go. Nu kör vi. Nästan $500. Let's go. Första Grandmaster. Kom igen. Grandmaster. Kniv. Kom igen. Yikes. Okej, Royal Paladin. Ja, det här var stämmer. Hade i alla fall rätt på vad den hette. Men det var skit. $8. Undertow kan vara bra. 100. Nej, 39 bara. What? Vi ligger under. Kom igen. $100 case. Ah, kom igen. 300. Nej, det är en dålig jävla VV. Brush. $145. Ah, man. Ah, säg inte att vi torskar med $3. Nej, det gjorde vi. Oh my god. Boys. Vad händer? Boys, det är nya event. Golden event. Boom. Jag tänker, boom, vi kör högsta. Vi kör 2. 266. Let's fucking get it. Så dumt. Så bra. Pirate lore, let's fucking go. Boom. Holy shit, $700. Fucking let's go. Sava hela fucking videon. Boom, let's go. Sy! Och så får jag trust pilot. Vi kör 5 stjärnor. Boom, dela feedback. Smackaroni. Let's go. En codifox. We are back, baby. We are back. Let's fucking get it. Och vi kommer förmodligen komma upp här senaste 24 timmar. Back to back, kniv. Back to back. Och kanske inte denna gången. Headshot. Skit. $19 in hos boys. Vad är det här? Vi vill ha... Alltså, vi kör 10x. Alltså, fuck it. Vi kör 10x på den här jäveln. 12. No way. Okej, scheisse Billy, vad nära det var. Okej, låt oss chilla. Okej, boys. Vi får chilla lite. Special, min collection. Premium kanske. Oh, vad är det? Shopaholic, 2 stycken. Schmeckeringen. In Dominator, Stunning Source. Thundered, Aqua. Okej, chilling. We're chilling there. Let's go. Let's fucking get it, boys. $421. Si, fy fan vad sjukt att vi fick börja nötten där innan. Nice. Okej, första premium. Kom igen. Asimov. Case har du inte. Let's go. Nej, PP buys. Åh, hans var 120. Ja, bate. Okej. Det är lugnt. Vi kan fortfarande comebacka. Okej. Finns många lådor kvar. Okej, nice. En AVP. Fet. Let's go. $87. Den tar vi. Let's fucking get it, boys. Kom igen. Guardian, backtop, eller back, båda får det. Våran var dock för $10 mer. Nice, okej. Okay. AK, lika skit, ja. Battlescard. Yikes. Oh my god, hur mycket var... What? $87 för det där fula skinnet. What? Vill ta ledningen. Boys and Grillados. Nice. Vi har ledning med $30. Please. Okej, okay, nice. Bra, 53. Kom igen. Nice. Okej. Okay. Fan vad nice. $716. Let's fucking go. Nice. Boom, säljer allting. 1, nästan 2 fucking K. Let's go. Det där är riktigt, riktigt nice. Vi ska se om det finns någon liten case som känner sig manad att go against me, så att säga. Vi snurrar och ser om vi hittar mycket nya lådor, boys. Mycket nya lådor. Oh my god, vad ska vi ta, boys? Jag är så... Eternal, let's go. $95. Boom. Kom igen.
Kom igen. Oh, kill confirmed. Jag känner på mig att den här lådan är skit. Så jag vet inte varför jag kör den, men jag känner att Imagine Poseidon. Okej, okay, fuck it. Vi kommer ta de här. Vi kommer ta de här skinsen, smälla in dem rätt i upgraden. Boom. Så där. Det där är en vinst. Det där är en fucking vinst. Jag sa ju det till er. Varför lyssnar ni inte? Boys and Gorilla, då smäcker in en AV. Fet. Fuck it. Jag känner på mig. Jag skulle inte känt på mig. Fuck, vi kör kiss battle. Let's go. Okej, boys, let's fucking get it. Vi smäcker in en Shopaholic VIP Stunning Source Dream, två Dream, en Aura Fuse, Grandmaster, Eternal, Onita Jin. Oh my god, det är snart $700. Sheesh. Okej, fuck it. Kom igen nu boys. Det här är nästan en all in. Okej. Pappa bless. Gaben, let's go. Dream. Straight from the bat. Okej, okay, fuck it. Vi har en till chans på Dreamcasen. Den här måste vi hitta. Fuck honom om... Åh, ja, kniv! Mycket. Yes! 400 och jävla spotta. $400. Bra där. Bra börja. Fan vad nice. Okej. Vi har där. Ingen jinx. Varför jinx är Grandmaster? Ja. Grr, $14. Jesus Christ. Okej. Mycket? Nej. Oh, 80. Okej, jag trodde han var dyrare. Pilot, bro. Den där i FN är typ, jag vet inte, svine dyr så att säga. Vi är uppe på $600 snart. Han är 245. Vi har där. Vi går över till VIP-casen. En USP för 34. Han är 26. Nice. MO, det här är $100-caserna. Okej, we're chilling. Oh my god, de här. Hur mycket är det? Okej, nice. Oh, nej! Nej. Yes! Så fick en fucking feed. 1,3 fucking K, boys. Boom, säljer allting. 1,6 K, let's fucking get it, boys. Boys and Greens, glöm inte av likea den här fucking sjuka videon. För idag har vi haft jävlans flyt. Glöm inte av likea videon, kommentera vad du tyckte. Vill du testa sidan, gå in på promokod, skriv in, smäll in min kod Svenstroma. Gratis coins på sidan, klicka på applicera. Ska du lägga in påfyllnad deposit, boom, Svenstroma. 10% deposit bonus, plus att du stöttar kanalen så extremt fucking mycket. Och glöm inte att joina min giveaway, helt gratis, Prince Case, let's fucking get it. Deposita minst $5 tror jag, och boom, du kan joina den här 2000 spänn. Eller mer, 2,5 kanske det är i dagens läge. Smacka in den här, kanske du vinner en Prince Case helt fucking gratis. Länk i beskrivningen. Tack så mycket för att ni har kollat, så hörs vi i nästa video. Ha det bra, tjo!